Så nu ska vi försöka då beskriva BCS-teorin. Och jag säger försöka för att tyvärr är BCS-teorin en mycket komplicerad teori och det är faktiskt skulle kräva en mycket, mycket längre kurs att börja faktiskt matematiskt beskriva den här teorin. Men man kan beskriva dess huvuddrag semi-kvantitativt eller mest kvalitativt, lite kvantitativt för fysiker som har annars gått igenom den här kursens material. Och som förhoppningsvis blir ungefär förståeligt att ni får åtminstone en grundidé över hur den här BCS-teorin fungerar. Det vill säga det här BCS-teorin kommer från namnen Bardeen, Cooper och Schrieffer. Som utvecklade den i slutet av 60-talet och den har då visat sig att beskriva de mikroskopiska mekanismerna på supraledning bra i lågtemperatursupraledande. Det som man också vet är att den fungerar inte fullständigt i högtemperatursupraledning, men också högtemperatursupraledarna helt tydligt beter sig åtminstone delvis liknande som BCS-teorins idéer. Så om man någonsin hittar en bra teori på högtemperatursupraledning så kommer den säkert på något sätt att vara relaterad till BCS-teori. Och det som kan noteras är att den här Bardeen här, så det var John Bardeen, han är den enda personen som fått två Nobelpris i fysik. Han fick ju först Nobelpris för upptäckten av transistorn år 48, eller då upptäckte de priset kom senare och sen senare så var han då med och utveckla den här BCS superkonduktivitetsteorin. Och ni kan notera att det är ju helt olika saker upptäckta av transistorn och vad heter det, BCS superledningsteori, så han var faktiskt inte en dum jappe. Han själv på Österrike universitetet där han var professor hela resten av sin karriär. Och det var flera människor som kände honom ännu, fast när jag var där så hade han tyvärr dött. Att en vitsig anekdot var att trots att han var lysande fysiker så var han absolut usel föreläsare. Att till den grad att man, fast han var naturligtvis en stolthet för universitetet, som man höll honom långt borta från vanliga studerande, för att alla har varit en hemsk mumla för sig själv i tavlan så att ingen kunde höra. Så man gav honom ett hus i andra änden av campus så att han inte skulle vara där och skrämma vanliga fysikstuderande. No. Men okej, vetenskapligt. Så grundidén i den här BCS-teorin är att de visste att det fanns ett energigap delta som separerar de här supraledande elektronerna. Och det här kommer alltså från de här idéerna bakom London-ekvationen. Och man vet alltså det här att det finns ett gap, så det vet man experimentellt. Man till exempel tar en fog mellan en supraledare och en normalledare med en spänningsskillnad. Så om det där är ett tillräckligt tunt skikt så kan elektronerna tränga igenom den på grund av den kvantmekaniska tunneleffekten. Då har man mätt att den här tunnelströmmen uppträder först om en spänningsskillnad över fogen överstiger värdet delta V, delta per E, där delta är energigapets storlek. Och en annan bevis för att det gap existerar att elektromagnetiska vågors absorption ökar drastiskt vid en viss frekvens då de här fotonernas energi är tillräckligt för att excitera elektroner över gapet. Och den här frekvensen där den absorptionen börjar är hnu eller 2 delta av 0, där det säger vi 0 Kelvin. Men det intressanta här är att här är en faktor 2. Och om man har en normal excitation av en elektron över ett bandgap så kräver det naturligtvis bara en energidelta. Så den här faktorn 2 är då inte nyckeln till den här BCS-teorin. Och orsaken till den här faktorn 2 är att varje foton måste excitera 2 elektroner för att kunna absorberas i det här supraledande tillståndet. Och det här gav då den avgörande insikten för ledningsmekanismen i supraledare. Det vill säga poängen är den att i supraledare så leds inte elektricitet av en elektron utan av elektronpar.
Det är alltid ett par av elektroner som på något sätt växelverkar med varandra, som är så att säga bundna, som leder elektricitet. De här parerna kallas Cooper-par efter då Cooper som kom på den här idén. Och den här energi 2 delta E, det är då bindningsenergin för det här Cooper-paret. Och den här absorptionsprocessen innebär att en foton bryter upp ett Cooper-par. Det vill säga det krävs då en energi för 2 delta för att bryta upp ett, det här Cooper-paret. Men nu kommer det då problemet att okej, det här visar då att ledningen är av 2 elektroner på gången. Och senare hade vi en massa mätningar som visar det här också i högtemperatur supraledande så verkar det vara en liknande sak att det är allt par av elektroner eller par av hål som leder elektricitet. Men ni minns säkert från grunden i fysik att elektroner är negativt laddade. 2 negativt laddade partiklar repellerar varandra. Så nu verkar det vara något kufiskt här. Det vill säga hur kan man 2 partiklar som repellerar varandra vara bundna? Och det är det här som den här BCS-teorin börjar komma in för att förklara det här. Och grundidén i teorin är att man har gittat vibrationer som kan åstadkomma en positiv växelverkan mellan de här 2 elektronerna. Och det som dessutom visar sig för att man mäter på det att alla de här Cooper-paren måste vara identiska. För att vara identiska maximera de energiminskningen som orsakar paren. Och det här på grund av det här så är supraledning ett kooperativt fenomen för att inte bara att man har elektronpar utan man har identiska elektronpar. Och det som dessutom kan konstatera som vi återkommer till lite senare att de här elektronparen kan anses bilda ett Bose-Einstein-kondensat. Och Bose-Einstein-kondensat kan ju röra sig utan motstånd så med det tankesättet börjar det här bli något sätt konsistent med resten av fysiken. Och på ett sätt så har vi då en analogi här med ferromagnetism. Också i ferromagnetism så var ju energiminskningen per elektronpar eller spin större desto fler som är i samma tillstånd. Och om man då är 0 Kelvin så det som är resultatet att alla elektroner är parade i Cooper-par men i högre temperaturer börjar en del av Cooper-paren brytas upp och det här leder till minskning av det här gapet. No, och om man sen tittar på det här så kan man visa att eller sluta sig till att medelavståndet mellan elektronerna i ett Cooper-par är av storleksordningen H-VF, där VF är elektronernas Fermi-hastighet. Alltså nu går vi tillbaka till Sommerfeldt-modellen för ledning. Där det konstaterades att ledningselektronerna har en maximihastighet, Fermi-hastigheten. Och sen har vi här det här energigapet vid 0 Kelvin och faktorn pi. Om man då läser upp det här så vad heter det? Så enligt BCS-teorin så är delta vid 0 1,76 KTC. Och om man sätter in typiska värden 10 Kelvin så får det här en typisk hastighet så ser man att den här koherenslängden ska bli avstånden 10-34 ångström. Så 1000 nanometer, en mikrometer. Och nu blir det här ännu mer kufiskt egentligen. En mikrometer är en enormt avstånd. Om man tittar på elektroner i en metall så vad heter det? Det betyder att där är 10 000, åtminstone 5 000 atomer mellan dem. Så på något lustigt sätt så kan elektronerna växelverka med varandra trots att där finns tusentals atomer mellan dem och få då en attraktiv växelverkan. Så det här verkar mycket lustigt att man kan experimentellt också observera Cooper-par och lista ut att de har en stort avstånd med varandra. Och ändå måste finnas en massa av de här Cooper-paren så det är mycket svårt att förstå att varför de uppkommer. Men nu ska vi försöka följa det resonemanget som Cooper själv gjorde för att komma fram till det.
Och det första steget i den BCE-storyn kom från att lösa ett enkelt problem. Så det som Cooper gjorde är att han tog Schrödinger-ekvationen för två växelverkande elektroner i närheten av en Fermisfär av icke-växelverkande elektroner. Och första approximationen är ju ett helt akademiskt problem. Att om man inte vill, alla elektroner är naturligtvis växelverkande. Så varför ska man plötsligt tänka sig att en del av dem är icke-växelverkande? Men han gjorde det ändå och det ledde sen till korrekta insikter. Så nu ska vi se på att hur det här kan göras. Det vill säga grundidén är det reciproka rymden och man ritar Fermisfären. Så då har vi då i en sommarfältmodell är ju Fermisfären faktiskt en sfär. Och vi har då en Fermi-vågtal som ser sfärens radie. Och det som Cooper då sa är att låt oss ta två elektroner K1 och K2 som råkar vara just ovanför Fermisfären. Det vill säga han antog att de hade exciterat sen smula för att vara utanför Fermisfären. Och betrakta hur växelverkar de här med varandra som om de inte alls skulle växelverka med elektronerna innanför Fermisfären. No, det som han gjorde är att han tog vågfunktionen som utvecklades som en linjär kombination av plana vågorna av den elektronen K1 och K2. Och poängen med det här icke-växelverkande Fermisfären är då att man summeringen börjar från KF och inte från 0. Det vill säga att, det säger då att de här elektronerna här innanför inte påverkar de här två elektronerna på något sätt. Och det som jag sökte är att om det finns lösningar till den här vågfunktionen som energi skulle vara mindre än E-Fermi. Alltså mindre än elektronernas energi som är just exakt vid Fermi-ytan, alltså vid den här sfärens yta. Att om det skulle finnas sådana elektrontillstånd så då skulle de effektivt vara bundna och det skulle dessutom implicera att en del av elektronerna innanför Fermi-sfären borde hoppa ut hit till de här bundna tillstånden. För att då kan de minska sin energi. Om man tar den lägsta energin så blir det ett sånt där masscentrum för elektronerna i vila. Och då gäller det att K1 minus K2, alltså vi har samma K. Och då reduceras till det här en relativt enkel vågfunktion. Men nu är absoluta värde av K ska vara större än KF. Och sen löste Cooper Schrödinger-ekvationen, vilket vi nu inte börjar göra här. Men han konstaterar att det existerar faktiskt bundna tillstånd oberoende av hur svag den där hypotetiska attraktionen skulle kunna vara. Och där är också överraskande om man tittar med jämför med vakuum, för bundna tillstånd skulle kunna existera bara om man har växelverkare starkare än någon gränsstyrka. Och det som den här BCS-teorin grundar sig på är det antagna att de här bundna Cooper-tillstånden existerar. Och dessutom att det existerar också då elektronerna innanför Fermisfären växelverkar med varandra. Och det här är inte på något sätt uppenbart att det är fallet, men som det visar sig sen att teorin fungerar bra, kan beskriva mycket experimentella egenskaper. Och därför så är det då faktiskt värt att göra det här trots att grundan antagande. Inte uppenbart välmotiverad. Och som sagt så vi kan börja gå in på den här kursen i matematisk, den här matematiken i BCS-teorin hemskt mycket djupare. Men vi ska ändå försöka beskriva varför den här attraktiva elektronväxelverkan uppstår. För att det här är ju då nyckeln naturligtvis till att det var hela idén i det här. För det första om vi då har två elektroner i en metall som är långt borta från varandra så är det uppenbart att de kommer inte att växelverka via den elektrostatiska växelverkan. Och det här orsakas av det att elektronerna, fria elektroner avskärmar andra fria elektroner så att man får en starkt avtagande växelverkan. Men om man minns den här avskärmningen
Så då kan man tänka sig att den här ena elektronen, om man tittar på en elektron, tänker den att vi har en elektron, så att den här lite skulle få ut de andra elektronerna med repulsion där. Så det som då händer är att atomkärnorna ändå inte rör på sig, för de är mycket massivare. Så då har man ser den här elektronen lite av de positiva atomkärnorna, så får den en attraktiv växelverkan med de här positiva jonerna i materialet. Och nu om man har en positiv växelverkan så kan man då jonerna en smula dra in sig. De rör sig inte lika mycket som elektronerna, men nu när man har den attraktiva växelverkan så kan de här jon, tänka sig att man har då, vad heter den, jonkärna här, så kan det då lite dras in mot det där. Och då blir det då en område med en liten effektiv positiv laddning kring sig. Å andra sidan, elektronen rör sig mycket snabbare än jonen, så man kan tänka sig att den här elektronen, om vi har elektronen och jonen, så den elektronen i sin tur, så den hinner röra sig mycket långt bort före den här jonen har återvänt till sitt ursprungliga tillstånd. Så då har man en effektiv positiv laddning som kvarstår för en stund. Vi ser här är det här illustrerat vackrare än vad jag kunde rita med musen, det vill säga man har en elektron och här har man då en liten attraktion av jonerna mot den, men sen flyger elektronen bort, men man har då ett litet positivt område av det här. Och det här är den riktigt avgörande idén, att sen om en annan ledningselektron någonstans långt bort ifrån kommer tillbaks in i det här området, så kommer den att attraheras av den här positiva laddningen. Det vill säga, nu får vi faktiskt en effektiv attraktion av en elektron med en annan på grund av den här avskärmningseffekten och dess lilla polarisation av jonerna där. Och om man sen tänker på det här kvantmekaniskt, så kan man tänka sig det här med ett Feynman-diagram, att man har en elektron som skapar en fonon, alltså man tänker sig att den här lilla rörelsen av jonerna motsvarar en fonon, och den fononen medierar då växelverkan från den första elektronen till den andra elektronen. Och den här attraktionen är då vad som skapar de här Cooper-paren. Så man kan faktiskt förstå att det här är en utbyte av virtuella fononer. Det vill säga, om ni minns från kvantmekaniken, så virtuella partiklar är ju sådana som kan existera inom den kvantmekaniska osäkerhetsprincipen. Det säger då att vid de här låga temperaturerna så den kan inte ändras så mycket att vi skulle ha H-omega-D, där omega är Debye-frekvensen, för att skapa en verklig foton. Det vill säga det här är inte möjligt, men däremot så kan man skapa en virtuellt foton inom kvantmekaniska osäkerhetsprincipen, så att man, om man skapar en foton och av en elektron och absorberas av en annan så länge tiden är mindre än delta T1 per omega D, som då uppfyller osäkerhetsrelationen delta E delta T mindre än H-streck per 2. Så om man då tar en Debye-temperatur på 300 Kelvin för typiska metaller, så kan man uppskatta det här delta T. Det vill säga delta T är då storleksordningen 25-15 sekunder, om man med det enkla räkning. Det vill säga virtuella fononer kan skapas, de existerar inte länge, men 25-15 sekunder är ju tillräckligt för en elektron att röra sig en god bit. Att om man räknar ett sträckande elektron med Fermi-hastigheten på tiden 25-15 sekunder, så kan man räkna att det blir ungefär 200 angström. Och det här var ju nu ungefär samma storleksordning som det här Cooper-parens längd som vi beskrev tidigare. Och det här är då grunden till BCS-teori, alltså att vi har då den här tänkare, så att vi har virtuella fononer och den kan dessutom ta elektronernas växel av en orörlig fonon under tiden T med att använda den använda det här istället en oändligt snabb växelverkan över sträckan delta X, och då kan man då skapa den här BCS-teorin på basen av det här. Och som sagt, trots att grunderna inte helt rigorösa för den, så den fungerar. Man har kunnat härleda en stor
Stor del av de viktiga storheterna på låg temperatur supraledande korrekt från den här BCS-teorin. Och det som man då kan säga att i en BCS-teorin, för att sammanfatta de här argumenten, så säger jag då att i BCS-teorin så flyttas en del av elektronerna ovanför Fermi-energin, som ju trots att vi är till och med 0 Kelvin ska ske det här enligt BCS-teorin. Och det här bilden här är då BCS-grundtillståndet, och orsaken till det här är att är då faktiskt den här Cooper-par-attraktionen, och den här Cooper-paren dessutom är identiska, så kan de alla behandlas som Bose-Einstein, med som ett Bose-Einstein-kondensat. Och det här hänger naturligtvis ihop med deras spin också, för att elektronerna har ju spin upp och spin ner. Men nu när vi har två elektroner och bildar ett par, så om de har motsatta riktning, eller i alla fall när vi bildar ett par elektroner, så blir det ju alltid, för att elektronerna har spin på ett halvt, så summan av två elektroner är alltid minus ett, noll eller ett, alltså ett heltal, och heltals partiklar med heltals spin, så de bildar ju, de är ju bosoner som kan bilda på Bose-Einstein-kondensat. Och det här kan vi nu beskriva här ännu en stund. Alltså att vi tar då faktiskt två elektroner, tar dem som sfäriksymmetriska, så tar vi, eller det visar sig att de här vågfunktionerna är sfäriksymmetriska. Och då har vi bara att G bara beror av magnituden av K. Och då kan konstruera en antisymmetrisk par vågfunktion genom att ta faktiskt en symmetrisk grundfunktion med en antisymmetrisk spinvågfunktion, och det här leder då som sagt till att de har att man har att kuppa paren effektivt bosoner. Och det här nu, om man försöker förstå det här, så blir det ännu mer kufiskt, för att nu vi sa att det är virtuella fononer som gör det här. Och nu ska vi dessutom ännu tänka oss att virtuella fononerna kopplar ihop spin av elektroner som är kring 1000 ångström från varandra. Och det är mycket, mycket svårt att intuitivt förstå det där, men verkligheten visar att så tycks det vara. No, och sen om man gör det här, om man tar en större vågfunktion av en elektroner, en per två Cooper-par, så kan man alltid skriva det här. Det här är nu inte så viktigt för den här kursen. Man kan skriva det här, vad heter det, som en med en operator som gör den här produkten antisymmetrisk vid utbyte av vilka som helst två elektroner. Och det här ekvationen är BCS-modellens grundtillståndsvågfunktion. Och nu här är en liten beräkning om att hur P gör funktionen vis antisymmetriskt, att om man har två elektronpar, alltså fyra elektroner, så kan man då göra en sån här operation som vad heter det på dem, som leder då till att alla utbyten leder till antisymmetri, det vill säga om man byter ut vilket som helst två par av dem, så byter tecknet på de här. Och det här viset stämmer faktiskt med överens med experiment, att alltid när man kunde bestämma Cooper-parens natur i lågtemperatur supraledare, så det visar sig att vågfunktionen är antisymmetrisk. Så det här var då grunden till vad heter det, BCS-teorin. Och om man ännu tittar på att varför blir då konduktiviteten oändlig? Vi måste få en ledande tillstånd genom att ge rörelsemängd för alla pars masscentrum. Då har man en vågfunktion av den här formen, där phi 0 är vågfunktionen ett icke-rörligt elektronpar, och sen här har man då en normal planvågfunktion. Elektronen, den här ekvationen motsvarar en rörelsemängd h-q och en hastighet på 2 mv. Och för att laddning av Cooper-paren minus 2e, så då blir då landningströttheten ett sådant här uttryck, där ns är nu det antalet supraledande elektroner per volymenhet. Det är det då faktiskt antalet elektroner som har flyttats över tack vare den här Cooper-attraktionen till ovanför Fermi-funktionen och bildar då de här Cooper-paren.
Nu kan jag nu fråga att varför inte spridning får orenhet och fanoner begränsa ledningsförmågan? Och det här i sin tur så kan förstås på det sättet. Om vi tittar på fanonväxelverkningsprocesser, så att om man har fanoner som absorberas av ett kupparpar så det bryts det upp. Och sen har vi en annan möjlig process där två elektroner kombineras till att forma ett kupparpar. Så det här är ena processen av att den bryts upp, att absorbera en fonon, och det andra där den två elektroner fokas ihop och bildar ett kupparpar. Om man har ett supraledande tillstånd jämnt så är de här processerna hela tiden med samma samfunktion, för att annars skulle summan av antalet supraledande elektroner och det här är inte bevaras. Men för att vi har energin ska ett minimi, då alla kupparpar har samma vågfunktion, så kommer alla elektronpar som skapas av den här processen att ha samma vågfunktion. För att antalet kupparpar bevaras i jämvikt så stör det inte att en del av de här förstörs av process A, för att andra samtidigt skapas genom den här process B. Så med samma frekvens, så därför kommer då fanonspringningen inte att sänka ledningsförmågan, för att vi har hela tiden samma antal kupparpar. Och orenheter kan inte sprida kupparpar, för att spridning för orenheter så är en elastisk process. Att om man har ett kupparpar och dess rörelse ändras så ändras också bindningsenergi, så det här skulle vara en icke-energibevarande process, och den är inte möjlig. Och där är då nyckeln till att supraledande faktiskt fungerar också material som inte är extremt reda, för att orenheter kan inte bryta upp de här kupparparerna i det supraledande tillståndet. Så för att sammanfatta svaret i den här frågan att varför det är möjligt med orenheter och fononer. Orenheter kan inte splitta kupparpar, fononer kan, men att balansen av fononernas skapande och splittande av kupparpar är noll, det vill säga antalet kupparpar bevaras hela tiden. Så det var det vi hade om BCS-teorin. Som ni såg så det är inte enkelt. Och det lät kanske lite flummigt, men att det här var den bästa förklaringen jag kan ge. Jag hoppas att ni fick förstå åtminstone grunddragen från den här BCS-teorin, från den här förklaringen. Det som ju kan konstateras också att ni märkte kanske att nästan allt vi behandlat tidigare under kursen behövdes för den här förklaringen. Det var Sommerfeldt-modellen, spridning från orenheteren, från Rude-teorin, det var fononernas egenskaper, det var Fermi-energin och det var lite kvantmekanik och så vidare. Och polarisation till och med i formen av kupparparen, hur de här fononerna bildas. Så faktiskt så, på ett sätt så att komma fram till supraledningsteorin så kräver nästan all tidigare fasta tillståndets fysik.